samma fotspår som förra säsongen slutade i. Birval Jonsson, bra skott och fin räddning också. Andersson, skott, retur. Fortsätter att trycka på längs högerkanten. Skröder med avslut efter 10 minuter där vi kan hinna in i. Hur säkert som helst, Jonas Edling, 1-0 i Edsbyn. Edling, returen Rasmus Skarps. Stigen hårt, rakt upp i taket. Jonas Söder. Nu får han bollen i fint läge. Robin Ölund släpper ut den till Burval Jonsson. Skotträddning Axel Nilsson. Öppet läge för Elias Skröder, serverat av Jonas Pettersson. Och den räddar Ljusdal för de här första 45 minuterna. Han gör det faktiskt gediget och bra. De här första 45 minuterna direkt efter paus är Ljusdal klart mer vaket och på gång än vad Edsbyn är. Bara för att jag säger där, och så kommer ledningsmålet, Simon Jansson. Statistiskt sett då så bör ju de gröna klädda närmast i mål även i den här spelvarianten. Märte. Och då i mål, 3-1 Edsbyn. Thomas, eller Tommy Märte. Ljusdal. Tappar kvarten in på den här leken. Läge 1-3. Det är också bara så att man har försvarat så mycket som har gjort i första halvleken. Till slut så börjar ju luckorna uppenbara, så då blir det, jobbigt till slut. Det är alltid sin spel, så det är som förbom. Och här kommer Daniel Burval Jonsson och stänker in fyran också för Edsbyn. Bara skridskor, benskydd, hjälm, vad som helst. Edel. Bra räddning där av Nilsson. Och det står alltså 4-1 till Edsbyn, inte 3-4 som våran resultatgrafik visar. Burval Jonsson sugen på mer. Han har faktiskt gjort dubbla målbörd nu. Två mål, ett assist på Burval Jonsson. Jag har inte just det innan som jag vända hem igen. Andersson. Lättande passning igen, och så här är ju ett obehörligt skott från Rasmus Skarps och sexka. Göra 7-1. Lagets andra straff i matchen. Så det är säkert som den första gjorde, och vi har utökat. Boll till Flodberg, reduceringsläge då för Ljusdal, och mycket riktigt också Isak Flod. Lund. Testa på hand. Skottrensning på linjen. Men ni går på den. Över den gången från Jonas Söder. Trell. Nilsson. Minuskontot och stället kommer Ljusdal igen. Söder som spelar fram. Hur många valvarna åkt de sista minuterna. Hoppar det till Jesper Ölund, som med öppet mål kan sprätta in 8-2. Jonsson till Jonsson, och nej.